Vi har fått ett vykort. Det föreställer några långtradare som står uppställda utanför en grillkiosk någonstans. Det är inskickat av Lotta Wilhelmsson. Hon är au pair i Tyskland. Vem var det? Det var Der Eiermann heter han. Vem? Der Eiermann, han kommer hit varenda gång man säger det här ordet. Vadå för ord? Ja, det kan vi inte säga nu, för då, ja, då dansar han ju in igen. Va? Det, ja. Men det var ett av de orden du sa där som jag inte... Är långtradare? Nej. Långtradare? Nej, men jag kan inte säga... Grillkiosk? Nej. Lotta? Det är själva landet som... Ja. Vadå, Tyskland? Han är ju rolig. Ja. Jag vet inte. Varför kommer han? Det stod någonting om det i kontraktet när vi hyrde teatern. I det finstilta. Men... Ja, jag vet. Vi får köra. Ta vykortet nu. Okej. Okay. Det är alltså från Lotta. Hon är au pair i Bern. Bern som ligger i... Ja, vad ska jag säga nu? Ja. Lotta Wilhelmsson i... Bern ligger inte i Tyskland. Ja, det är slut för den här gången. Jag tycker att vi lärt oss mycket av kvällens program. Mm, det tycker jag också. Jag har lärt mig att man ska dricka alkohol med måtta. Och så har jag lärt mig att man inte får säga ett speciellt ord. Mm, Tyskland. Mm.